Tjena, tjena! Välkomna till årets första avsnitt av Tipshörnan som produceras av oss här på Tipsarenan. God fortsättning först och främst, det behövs. Förra lördagen så hade vi 13 rätt med mindre än 10 minuter kvar. Det landade till slut bara på några tior. 13 rätt gav otroligt bra 1,3 miljoner, 10 stycken lyckliga vinnare. Det var inte speciellt svår rad, men det gäller att sätta den, precis som vanligt. Innan vi går igenom de matcherna vi har valt ut för helgen så är det en viktig detalj. Det är ingen vanlig ligalunk nu på lördag, utan det är FA-kuppen. Det innebär att vid ett oavgjort resultat så blir det omspel. Och i världens mest matchtäta land, England, det är delvis därför man inte lyckas så bra i Champions League, för de Premier League-lagen är så pass slitna, så kan man tycka att alla lag som är på väg upp eller ner i seriesystemet vill spara på matchandet och undvika krysset. Men inte i England. Det kommer säkert bli mer kryss än vanligt. Precis som det finns bra mat i England så väljer man att äta den dåliga, och kan man välja på sol eller regn så tar man regn. Men tänk på det här. Kryss innebär omspel. Nu går vi igenom omgången. Veckans spikar. Vi börjar nerifrån på kupongen. Det känns mest logiskt. Match nummer 13. Wolverhampton mot Swansea. Wolverhampton leder i Championship. Swansea ligger sist i Premier League. Nästa år ombytta roller. De byter system alltså. Wolverhampton har bra distans till andra laget i Championship, så de kommer vinna den här matchen. De kan kosta på sig det. Swansea bör spara krafterna till resterande delar av Premier League för att undvika den här degraderingen. Vi får se hur det går. Säker etta är det i alla fall. Match nummer 13 är etta. Nästa spik hittar vi i match nummer 12, den som är ovanför match nummer 13. Det är Watford hemma mot Bristol City. Watford ligger på 10:e plats. Det är lite obegripligt, för jag tycker de förlorar precis hela tiden. Men ligger i alla fall 10:e plats i Premier League. Nu kan de få lite kul här när Bristol City kommer besök. Det är så att Bristol är dåliga på något sätt. De gör jättebra i Championship. Men framförallt också då, så på tisdag så har de match i Carabao Cup, hur man uttalar det. Det är ligacupen. Borta mot Manchester City, en semifinal. Fokuset kommer ligga där. De kommer inte orka mer den här lördagen. De har dessutom tappat fokus lite grann sedan de slog United hemma för några veckor sedan med 2-1. Så det här är en säker etta. Match nummer 12. Watford mot Bristol City. Etta. Vi knallar uppåt på kupongen. Och match nummer 9, där hittar vi Manchester City mot Burnley. Det skulle räcka med det. Vi ska motivera kort också. City har förvisso också matchen då, självklart, mot Bristol City på tisdag. Men för ett sånt lag är det inte lika besvärande att ha den vänta. Det är vardag för dem. Burnley däremot roterar på få gubbar. Gör det sämre nu, det börjar märkas. Och nu då borta mot City så kommer man inte räcka till, även om City också roterar. Så att det här är en säker etta, match nummer 9. Vi fortsätter knalla upp på kupongen och hitta veckans drag i match nummer 8. Det är Ipswich mot Sheffield United. Båda lagen huserar i Championship normalt sett. Nu är det FA-cupen som sagt var. Hur som helst ska de mötas, och Ipswich är i fullständig kaos. Det finns inte en frisk spelare, och det gjorde att man förlorade veckan mot Fulham med 4-1. Det rasade in kassar och det försvann folk ut från planen precis hela tiden. Där hinner man inte reparera, utan det blir en kryss eller ett tvåa. Det enda vi vet är att det inte blir en etta. Veckans drag, match nummer 8, Ipswich, Sheffield United, en tvåa. Och ett kryss. Match nummer 8, kryss 2. Veckans favorit är fara av hitta i match nummer 6, Bournemouth mot Wigan. Det är konstigt att hemmalag i Premier League möter ett bortalag från League One. Och vi inte tror på ettan. Men så är det här fallet. Bournemouth har spelat dåligt i november, i december. Och har nu bara en poäng till godo till nedflyttning till Championship. Det är ju inte bra, och det måste man tänka på i första hand. Wigan lite tvärtom. De leder Ligue 1, har 10 raka matcher utan förlust. Känner sig säkert helt odödliga. Och är så säkert även i den här matchen. Svårt att välja halvgardering här. En hel gardering är på sin plats. Definitivt ingen spik på ettan Bournemouth. Det är för risky och kommer nog inte gå hem. Ah, vi kör kryss 2 då. Det var alla spikar, drag och faror som vi hade för den här veckan. Det är ingen jackpot, men det kommer räcka en bra bit ändå om du sätter den. Hela systemförslaget är här nere under videon. Kom ihåg vad vi sa. Stort lycka till.